En morgon hemma. God morgon! Snälla gå upp! Bara 5 minuter till. Absolut inte. Klockan är redan 8. Verkligen, jag är så trött. Du måste jobba idag, minns du? Just det glömde jag. Kom igen sömntuta, gå och duscha. Okej, jag går upp nu. Skynda dig lite, snälla. Ja, jag försöker vara snabbare. Du var vaken länge igår kväll. Ja, jag tittade länge på mobilen. Det märks nu på morgonen. Mitt huvud känns fortfarande segt. Jag har gjort kaffe åt dig. Du är bäst, tack. Kaffet är fortfarande riktigt varmt. Perfekt, det behöver jag verkligen idag. Vad vill du äta till frukost? Jag skulle vilja ha pannkakor. Tyvärr har vi ingen mjölk kvar. Nej, det är verkligen synd. Då gör vi ägg och bröd. Ägg och rostat bröd är en bra lösning. Jag kokar äggen nu. Jag fixar brödet så länge. Tillsammans går allt mycket snabbare. Ja, då hinner vi till jobbet. Vill du ha te eller kaffe? Jag tar kaffe som alltid. Förresten, var är din mobil idag? Det kanske ligger i soffan. Där såg jag den inte. Då kanske den är i badrummet. Kolla på köksbänken. Ja, där hittade jag den. Du tappar verkligen mobilen varje dag. Ja, det händer mig ofta tyvärr. Du borde vara mer försiktig. Det lovar jag mig varje morgon. Idag glömde du nästan nycklarna också. Utan dig skulle jag ofta vara sen. Frukosten är klar nu. Tack, jag är jättehungrig. Ät snabbt, vi måste gå snart. Ge mig 1 minut till, snälla. Vid frukostbordet. Nej, jag spillde kaffet. Oj då, är du fortfarande trött? Ja, mina händer är långsamma idag. Ingen fara, det kan hända. Förlåt, bordet är helt blött. Jag hämtar snabbt en trasa. Tack, jag ville inte det. Oroa dig inte, det är bara kaffe. Som tur är hamnade inget på golvet. Ja, det är bra. Jag behöver verkligen mitt kaffe. Sätt dig ner och vila lite. Tack, jag är inte helt vaken än. Vill du ha en ny kopp kaffe? Ja, tack, men denna gång håller jag den stadigt. Här är en ny kopp. Tack, nu är jag försiktig. Har du sovit dåligt i natt? Ja, jag låg vaken länge. Tänkte du på jobbet? Ja, jag hade många tankar i huvudet. Det känner jag igen. Som tur är finns frukost. Vill du äta eller dricka först? Jag tar först en klunk kaffe. Vill du ha knäckebröd eller ägg? Knäckebröd tack med smör. Ska jag koka ett ägg åt dig? Ja, ett löskokt ägg är bra. Varsågod, akta dig, det är hett. Tack, jag är lite klumpig idag. Det beror nog på den tidiga morgonen. Ja, efter frukosten blir det bättre. Tar du en andra kopp kaffe? Nej, en räcker för nu. Har du mycket att göra idag? Ja, jag har några möten. Ät i lugn och ro, men vi måste snart gå. Ja, jag skyndar mig. Känner du dig bättre nu? Ja, nu känner jag mig piggare. Bra, då börjar vi dagen nu. Vid garderoben. Nej, jag tror att jag har tagit på mig fel t-shirt. Vad är det? Jag ville ha en svart t-shirt, men den här är mörkblå. Man ser det knappt, men i ljuset syns det. Nu känner jag mig lite pinsam. Oroa dig inte, mörkblått passar dig också. Verkligen? Jag är inte säker. Ja, färgen passar bra till dina byxor. Och hur är det med jackan? Den grå jackan passar bättre än den bruna. Jag tycker färger är förvirrande på morgonen. Det märker jag. Du är inte helt vaken än. Dessutom har jag 2 olika strumpor på mig. Oj då, det är verkligen pinsamt. De är båda mörka, märker någon det? Kanske inte, men jag märker det. Ska jag byta strumporna nu? Ja, bättre nu än senare. Var är de svarta strumporna? I nedre facket till vänster. Hittade dem. Och skjortan, vill du ha den vita eller den blå? Den vita, den ser prydligare ut. Vitt är bra, men var försiktig vid frukosten. Ja, idag spiller jag säkert något igen. Byt då helst efter frukosten. Bra idé. Vilka skor vill du ta på dig? De svarta skorna. De passar bra till allt.
Tycker du att outfiten ser okej ut nu? Ja, nu ser allt bra ut. Tack, utan dig vore jag förlorad. Därför finns jag här. Färger är verkligen inte min styrka. Inga problem, tillsammans fixar vi det. I badrummet. Åh nej, det här är verkligen pinsamt. Vad har hänt? Jag har fått tandkräm på skjortan. Oj då, precis före jobbet. Ja, och skjortan var faktiskt ren. Vänta lite, jag hämtar en våt trasa. Tack, jag är så klumpig idag. Stå still, då går fläcken bort lättare. Syns det ännu? Lite grann, men den blir ljusare. Det händer mig alltid i badrummet. Kanske är du fortfarande för trött? Ja, jag var inte helt vaken när jag borstade tänderna. Har du tvättat ansiktet redan? Nej, det ska jag göra nu. Var lite mer försiktig den här gången. Ja, jag ska försöka. Är vattnet för kallt eller för varmt? Det är lite för kallt. Vrid kranen lite åt vänster. Ja, nu är det bättre. Har du handduken redo? Nej, jag hittar den inte. Den hänger bakom dörren. Just det, där är den. Borstar du alltid tänderna här på morgonen? Ja, varje morgon. Även när jag är trött. Använder du elektrisk eller vanlig tandborste? En elektrisk tandborste. Då stänker det ibland mer. Ja, det märkte jag nyss. Är du klar i badrummet nu? Ja, snart är jag klar. Då kan vi gå snart. Bra, hoppas inget mer händer mig. Morgonen är nästan över. Tack för din hjälp i badrummet. Ingen orsak. Glömt paraplyet? Åh nej, det regnar verkligen mycket. Ja, och du har glömt ditt paraply. Det här är verkligen pinsamt. Tittade du inte ut genom fönstret nyss? Jo, men jag tänkte inte på det. Nu är du redan helt blöt. Ja, min jacka är helt genomblöt. Vill du gå tillbaka och hämta paraplyet? Nej, det är för sent nu. Har du åtminstone en luva? Ja, men den hjälper inte mycket. Ställ dig då närmare under taket. Bra idé, här är det lite torrare. Nästa gång lägger du paraplyet bredvid dörren. Ja, det lovar jag varje gång. Ska jag ge dig mitt paraply? Nej, då blir du blöt. Vi kan dela på det. Okej, då står vi närmare varandra. Se upp så det inte är en pöl där. För sent, jag har det här redan klivit i den. Nu är dina skor också blöta. Allt går fel idag. Se det positivt, det är bara vatten. Sant, man torkar igen. Kom, vi går vidare snabbt. Ja, innan det regnar ännu mer. Nästa gång gör vi en regnchecklista. Ja, paraply högst upp på listan. Sedan skrattar vi åt det senare. Ja, det är nästan roligt redan nu. Tog fel buss. Åh nej, jag tror att det här är fel buss. Vad menar du? Hållplatserna ser helt annorlunda ut än vanligt. Tittade du på bussnumret? Nej, jag steg bara på. Vilket nummer är det? Det är buss 34, men jag behöver 43. Då åker vi åt fel håll. Ja, det är pinsamt för mig. Ingen fara, det händer många. Vet du var vi kan gå av nu? Ja, vid nästa hållplats. Kan vi byta där? Ja, där går också rätt buss. Hoppas vi ändå kommer i tid. Kanske några minuter sena. Det är irriterande. Jag var bra förberedd idag. Förutom bussen. Precis. Se, där är redan nästa hållplats. Bra, då går vi av direkt. Sedan går vi bara till andra sidan. Tack! Utan dig vore jag vilse nu. Inga problem. Nästa gång tittar jag noga. Ja, särskilt på morgonen. Då är jag inte riktigt vaken än. Det märks. Nu skrattar vi åt det i alla fall. Precis. En dålig start betyder inte en dålig dag. Mobilbatteri slut. Åh nej, min mobil stängdes just av. På riktigt? Just när vi är ute? Ja, batteriet är helt slut. Laddade du den inte i morse? Nej, jag glömde det. Det är oturligt nu. Ja, jag behöver mobilen för vägen. Behöver du den för navigationen? Ja, och för meddelanden. Har du en laddkabel med?
Nej, tyvärr inte. Kanske kan vi ladda någonstans. Var då? På kaféet där borta. Bra idé. Eller så gör jag en snabb hotspot. Det hjälper bara en stund. Sant. Utan batteri funkar inget. Nu känner jag mig lite vilsen. Ingen fara, vi hittar en lösning. Kan du vägen utan mobil? Ja, jag kan den ungefär. Då följer jag dig. Gå bara med mig. Nästa gång laddar jag mobilen bättre. Eller ta med en powerbank. Ja, det vore smart. Kom, vi går först till kaféet. Tack, det räddar mig nu. Inga problem. Jag märker nu hur viktig mobilen är. Ja, men man klarar sig också utan. Sant, med hjälp går allt. På restaurangen. Ursäkta, jag tror jag gjorde något pinsamt. Vad har hänt? Jag tog just salt i mitt kaffe istället för socker. Åh nej, det smakar säkert hemskt. Ja, jag märkte det genast. Varför tittade du inte noga? Burkarna ser exakt likadana ut här. Det var verkligen otur. Nu vet jag inte om jag kan dricka kaffet. Nej, beställ hellre en ny. Tror du att det är okej? Ja, sånt händer ofta på restaurang. Då frågar jag servitören direkt. Säg bara ärligt vad som hände. Ursäkta, kan vi få en ny kaffe? Vad är orsaken? Jag hällde salt i den av misstag. Ingen fara, jag hämtar en ny. Tack så mycket. Vill du ha socker nu eller inget? Helst inget, jag litar inte på mig själv. Bra beslut. Jag hoppas inget mer går fel idag. Dagen är fortfarande lång. Åtminstone har vi något att skratta åt nu. Ja, pinsamma stunder stannar i minnet. Men de gör livet roligare också. Precis.